God morgon får vi säga. Sitt ner Nelly. God morgon. God morgon. Idag så är det lördag. Ja. Är du klar? Ja, ja men sätt dig ner. Jag ska läka. Åh, hon är galen den här. Det är lördag idag. Ja. Nelly är klar och återkommer snart. Nu så. Nu är Nelly klar. Ja. Har hon ätit upp sin yoghurt nu då? Nej. Nej. Ska du berätta vad du har i yoghurten då? Blåbärsyoghurt och hallonyoghurt. Ja. Så har du blandat. Men gud kom nej. Men jag sa nej först, ja. Men jag kom jo. Jag blandade gärna. Mamma. Ja. Jag kommer snart, Nelly. Vet du vad vi ska göra idag då? Ja. Igår fick vi nycklarna till huset. Ja! Så vi ska gå och kolla inne i huset idag. Ja! Ja! Ja. Eller hur? Ja. Ja. Är du taggad på att flytta? Det är bredvid förskolan. Ja, nästan bredvid förskolan. Mm. Ja. Länge förskolan, vi åker inte. På måndag. Jaha, ni har inte varit på förskolan på hela veckan. Vi har varit sjuka. Och vi leker med Ellen. Vill du leka med Ellen? Ja. För vi är på måndag, ja. Det gör jag. I lekhallen. I lekhallen? Ja. Så vi har i alla fall ätit frukost. Men klockan är typ 8:30. Pontus ligger och sover för han jobbar natt idag. Men jag tänkte att vi skulle åka dit och kolla på huset idag lite i alla fall. Så att ni får se hur det ser ut också innan vi liksom börjar flytta massa grejer. Och börjar måla och tapetsera eller vad fan vi nu ska göra. Ja, du hoppar. Hopp! Vad sa du? Lägenhetshuset? En gång till då, Nelly. Hopp. Är du klar, Noah? Mera. Mera, jag hoppar mera du. Nej, så det är i alla fall det vi ska ta och göra idag. Så därför tänkte jag att vi ville filma det så vi får se allting och hänga med från start nu. För Pontus var ju hämta nyckeln igår. Jag var skitdålig igår. Var sjuk hela veckan. Så vi orkade ju aldrig åka igår. Men tänkte att jag var lite bättre idag. Så att... Det är jag hostar. Vi ska i alla fall åka dit en stund så att barnen får se huset. Klockan blev nog 10:30 innan Helia bestämde sig för att komma upp. Så att dagen har liksom gått nu. Hon kom upp. Sen kom Pontus också upp typ vid 11, 11:15, 11:30. Skulle inte sova mer. Sen åt vi lite lunch, bara yoghurt och macka. Som jag levt på i över en vecka för barnen vill inte ha någonting annat. Vad får du nu då? Godis. Oj, var det sista nu? Ja. Ja. Pontus är ute och fixar bilstolarna. För att vi hämtar ju nya bilstolar till Gabriel och Helia nu. Efter försäkringsbolaget och allt det här krångligt som har varit i alla fall. Sen vi krockar med bilen. Jag kommer och sätter henne mamma. Katten, vill du kolla på katten? Ja, klockan är liksom 3 nu. Nu har Nelly vaknat för en timme sen. Och Gabriel och Helia kom ut nu, ungefär. Så att vi ska alldeles strax... Eller Loppan kanske, Nelly? Vill du kolla på Loppan? Vill du kolla på Loppan? Sover? Ja. Katten sover? Vill du kolla på det? Ja, men Pontus är i alla fall ut och fixar med bilstolen. För jag har fortfarande satt in alla 4 bilstolar i bilen. Så det måste han lösa nu innan vi kan åka till lägenheten. Tänkte jag säga, men till huset! Ska vi åka till huset sen?
Ja! Ja! Yay! Yay! Är loppan? Ja. Ja. Och sen hade jag en fundering på om vi skulle åka till lite Max ikväll. För att förhoppningsvis någon eller kommer vilja äta någonting annat än yoghurt och macka. Mysa till det lite nu när vi ändå ska ut liksom. Jag känner mig fortfarande inte helt bra. Jag är fortfarande sjuk. Alltså jag sov ju nu på lunchen jag med. Så jävla ont i huvudet fick jag när jag vaknade. Eller när barnen vaknade. Så att det är liksom... Jag vill ju för att göra någonting för deras skull. För de börjar ju liksom vara friska. Och bara komma iväg och bara äta någonting och äta. Men äta någonting och liksom bara... Ja, få komma ut en liten stund härifrån. Nu ska vi ändå åka till huset. Bullybompa. Så att jag vet inte vad typ planen är. Annars får vi laga typ spaghetti och köttfärssås och hoppas att de äter det. Jag vet inte, annars blir det bara yoghurt och macka igen. Fortsätter vi den här Ja, men nu åker vi i alla fall snart till lägenheten. Men alltså, varför ser jag lägenheten? Till huset. Herregud, ska du få se huset? Ja. Ja, är du taggad? Nej. Ja. Ja, du är taggad. Ja. Jag får se stora huset. Dit vi ska flytta. Ja. Ja, ska det bli kul? Ja. Ja, det ska bli kul. Ja. Ja. Ska du få ett eget rum? Ja. Ja. Är du glad? Ja. Mamma är också glad. Säger vi hej då till kameran så syns vi sen. Hej då. Kan du säga hej då? Kan du säga bye bye? Pappa. Var är vi någonstans då? Hörrni. Noah. Där. I huset. Mamma prova. Ja. Kom ihåg. Ja. Nej. Ja. Oh my god. Fick vi hjälpas åt. Oh my god. Får man inte gå in med skorna nu hörni? Ja, kom, får vi ta av oss skorna? Mm. Ja. Vänta, vänta. Vänta, Nelly. Vad var det där då, Noah? Stänger du dörren ordentligt? Ser du? Nu går Nelly vidare. Ska vi gå och kolla? Nej, men du får jag din napp så jag hör vad du säger Noah. Tack. Får en Ellis också. Det här var ett nytt rum. Ja. Nej, vi ska inte ta av oss. Nej, vi ska snart åka sen. Vad fint. Ja, på väggen. Vi måste kanske kolla här inne först. Ska vi kolla toaletten här? Nej. Jaha, jag kollar toaletten. Wow! Alltså det här är så jävla fint. Wow! Wow! Vad är fint? Kolla. Oh my god. Ja, där får man inte. Ja, det var blått där. Ja, inte pillan eller? Nej, vi ska inte ta oss. Kom, ska vi kolla vidare eller? Ska vi gå och kolla? Var det fint? Mm. Ja. Ja. Så här har du bara för spegeln. Kolla. Ja. Det är vad är det där? Här också.
Det är den här fula jävla väggen som vi ska måla, eller tapetsera om i alla fall. Den är ju skitful. Vardagsrummet här då. Och här kan ni ju se lite utav gården. Så där kan man hålla på och plantera. Och så ligger det fotbollar. Och... ja. Altanen där också. Lite halvt senare. Så har vi ett bubbelbad. Står runt hörnet här. Jag vet inte vad det kommer ut för att kunna... jo. Nej, man ser ingenting. Men där bakom står det i alla fall. Nu måste vi se så att vi... vad fan, kan låsa den här också? Nej. Nu kanske. Nej, jag vet fan. Nu går vi. Jag älskar den här tapeten. Och trappan. Har ni kommit upp nu? Ja, jag vet inte. Ja, Nelly med. Kryper du? Jag vet inte än. Så här. Ett till rum. Här har vi nästa rum. Ja, då är mitt rum då, ja. Jag vet inte än var alla ska sova. Fint. Där också. Ja, kom. Och här har vi en annan liten toalett. Ser ut så här. Bara liten. Så. Här blir vårat sovrum i alla fall. Med stora garderoben. Vad fan, den där blommiga väggen hade jag inte sett. Den där var skitfull. Den där var inte fint. Ja, det här är mitt rum i alla fall. Nej, inte än. Nu, jag kunde inte stänga dörren nere så att du vet. Ut till altanen. Du, några snutter ligger där också. Det är en till toalett. Nu har vi kommit ner från trappan. Och så har vi köket här. I alla fall. Ser ut så här. Märks redan nu att vi behöver ha en grind. Den här unga fröken. Ja. Men det här var ju fint, va? Och här har vi också man kan sitta. Ja. Det tycker jag om. Matbordet här då. Vilken dörr? Va? Vilken dörr? Den dörren. Den stängde. Gjorde det? Den är ju stängd. Är den? Ja. Är du säker? Mm. Jaha. Då måste du öppna den bara. Ja, jag såg det. För att kunna låsa upp. Ja. Mössa. Nois. Vad tycker du då? Ska vi bo här? Ja. Du vill det? Var det fint? Vill Nelly bo här då? Nelsan? Nelly? Vill du bo här? Ja. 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 Helia, vill du bo här?
Ja, var det fint? Ja. Det är jättefint. Nej, Noah, vi ska inte gå ut där. Vi kan få gå runt i sådana fall, men ställ tillbaka skorna i hallen. Får vi gå ut och kolla där innan vi åker hem sen. Är du nöjd? Ja. Ja, där får vi gå och kolla. Ja, där får vi kolla. Ja, vi kollar på trädgården. Den här jävla busken sa han att det bara var att ta bort om vi ville det. Massa taggar och skit på. Så det kommer vi göra. Eller hur, Nelly? Ja. Det här var ju inte heller så snyggt just nu. Det är vinter. Här är något träd. Var det fint? Ja. Ja. Ja? Kolla! Den där får man inte röra, Noah. Ja, och här inne har vi då ett förråd och sen har vi garage där också. Men nej, superbra. Det här är nog säkert... Nej, det kan inte vara den. Robot. Läsklipparen. Fick man också. Ja, den där får man inte... Nej, Noah, vad sa jag? Nej! Om man ska klippa gräset. Nej, det går inte när det är snö. Här har vi spabadet. Oh my god. Gud vad lyxigt. Ser man in någonting här? Nej, typ inte. Oj! Oj! Du har tagit poppaten. Ja, där kan man bada sen. Ja, domma. Ja, nej, man kan bada på vintern också. I den. Det vet jag inte. Vi kanske inte behöver kolla nu. Ja. Vad var det för någonting då? Jaha, en liten... Ja! Ett bord! Jaha. Sommarstol! Sommarstol? Ja. Mm. Ja. Vadå? Ja, gå och kolla lite mer så ska vi snart åka hem nu. Börja laga lite mat. Här har vi då flådet. Här. Och sen har vi badkar. Bonde står i vägen. Om man vill. Om man vill, ja. Och där är garaget. Men nej, vi fick inte med en ny bil på köpet kan jag säga. Nej. Den ska bort. Då står det ju någon vagn där också. Nu har vi kommit hem nu i alla fall. Igen. Börjar laga lite mat inför ikväll. Kött förstås blir i alla fall. Jag vet inte, jag tyckte typ inte att det var så bra där borta längre. Tyckte du inte? Nej. Försiktigt, Noah. Men jag tror bara att jag är på dåligt humör. Alltså... Och så vill jag bara hem därifrån för att det blir så mycket. Jag tror jag bara ser hur mycket det är som ska behöva göras för att vi ska komma dit. Alltså jag ser inte att det är vårt hem än. Det är det jag känner stress av typ. Allt som ska göras. Gud vad kul. Ja, nu ska vi i alla fall laga mat. Barnen ligger och sover nu, klockan är snart 8 så det är snart dags för finalen av Mello. Pontus har ju liksom kollat med mig varenda kväll förutom nu på finalen när jag jobbar natt. Så jäkla typiskt. Att det just är på finalen också, det som är det viktigaste. Vi har dukat upp lite mys och när jag höll på med det i köket. Har sett oss Noah och Gabriel och Helia liksom i 45 minuter. Så hör jag när han kommer ut i köket. Noah ser allt mitt mys. Han bara, jag bara, du kan få en så får du gå och lägga dig. Nej, så Pontus åkte ju vid typ 5 till jobbet. Nu är det 5 minuter kvar till Mello. Vi satt bara och myste lite här ikväll, liksom, vid tvn. Sen fick Nelly och Helia gå och lägga sig. Och sen fick Gabriel och Noah gå och lägga sig. Det här är mitt mys. Iste. Marabou choklad med Oreo. Vad heter det där? Ostbågar. Lite blandat godis. Och vindruvor. Så nu ska jag ta och kolla på Mello i alla fall och hoppas att Noah somnar snart. Han klagar på att hon har ont i magen.
han är väldigt hård i magen nu för tiden. Så att jag tror att det kan vara därför liksom som han får ont hela tiden. Nu ska jag försöka sätta mig och mysa och lyssna ifall han kommer upp igen lite. God morgon på er. Idag är liksom söndag. Jag har redan brutit ihop en gång och börjat gråtit. Morgonen, klockan är liksom bara 8:30. Lyckat. Frisyren från natt också. Nej, alltså... Ja. Skitsamma. Jag tänkte försöka hoppa i duschen nu i alla fall så jag blir lite fräsch och känner mig pigg. Men med 2-åriga barn här ute så funkar inte det. Och Pontus ligger och sover. Och de ska egentligen åka till Linus idag. Men så blev det inte heller för han är sjuk. Så jag liksom tänkt att hela den här dagen har jag liksom själv och kan ligga i sängen och vila upp mig och försöka liksom bli frisk. Nelly hostar fortfarande. Jättemycket gult snor. Ja. Så att hon kommer inte kunna gå till förskolan. Macka fick du, ja. Mycket macka och kolla på tv. Nej, men det är liksom... Det är bara mycket nu. Alltså jag hatar att vi är så sjuka hela tiden för att jag pallar inte mer. Mm, bra. Munnen också, ja. Jättebra, Noah. Vi tar det smutsiga. Bra. Nej, alltså jag kommer snart inte palla mer alltså. Det är därför jag har varit så skönt nu de här dagarna när de åker till Linus. Att liksom få vila upp sig själv som man kanske hade orkat jobba på tisdag. Men det kommer ju inte hända. Jag hostar ju satan. Jag funderar på om jag måste ringa vårdcentralen imorgon. För det typ börjar klia på hela kroppen på mig. Jag har fått så här eksem typ. Av någon jävla anledning. Har aldrig haft det tidigare. Allt är bara så här. Jag vill inte. Jag är på väg att börja gråta igen. För att det är alltså... Nej. Vi tar och hoppar in i duschen så får vi hoppas vi att det blir bra i alla fall. Mamma, jag vill ha cookie. Alla livet, du. Cookie. Nej, du kladdade så mycket vid frukosten. Absolut inte nå. Då får man äta upp sin frukost. Du får ingen godis nu. Det är söndag, då blir det ingen godis alls. Godis fick du igår. Ja, så här ser livet också ut för barn. Man bryter ihop. Det är okej. Men jävligt jobbigt. Så nu måste jag hoppa in i duschen för nu får jag så här svettningar också. För att jag har gråtit. Mormor kom över nu en stund. Så vi fick prata lite. Hon köpte även blöjor. Det var just det jag skulle swisha med. Och så tar jag göra det innan jag glömmer bort det igen. Mera. Mera? Är det dina babybär? Ja, mamma åt dem här lite igår. Jaha. Och jag med. Ja, du var krigarfris. Ja. Nej, vad var det jag skulle säga? Så jag fick prata om mig lite i alla fall. Det känns lite bättre nu. Men ja, alltså jag börjar få stress över lägenheten. Det är det jag pratar över hela tiden. Och det här möglet och alla kommentarer som jag får hela tiden. Och möglet och lalalalalala. Få stress över allt. Och jag känner bara att jag hatar nu när Pontus jobbar natt. För annars hade vi kunnat fått så jävla mycket gjort i helgen. Och försöka flytta grejer och åka och köpa tapet. Så vi kanske kan börja tapetsera. Ja, så ska jag jobba i natt också. Så imorgon kommer inte heller få någonting gjort. Den är kall. Ja, den är kall. Och jag är ju liksom sjuk. Nej. Och jag kan inte åka och göra en massa grejer. För jag... Och det här går. Ja, kolla där. Det gör ingenting. Så att liksom, jag får stress på att det är så här hela tiden och att jag liksom inte kan andas och att jag har fått utslag över hela kroppen. Visade mamma det nu. Hon tyckte att jag skulle ringa till vårdcentralen imorgon så det ska jag ta och göra. För först har jag tänkt att, för det, jag har mycket utslag liksom just här som kliar extremt mycket. Och då tänkte jag först att det var deon. Men jag har alltid kört på den där deon typ. Jag kunde ha gjort det förut i alla fall. Tänk om till mig. Mm. Inte alla. Några. Nelly får också. Oj. Ja, kolla. Så att liksom... Jag vet inte vad det var därför jag bytte deo förut för att det började klia. Men så har jag liksom fått utslag på andra ställen utav kroppen. Så jag tänker att jag ska ringa imorgon till vårdcentralen på grund av mig. Och sen ska jag ringa till BVC för Nelly och Noah och kolla
någon jäkla utredning i alla fall för Noah om astma. Han som hostar så jäkla mycket. Då kanske det är lättare att gå via BVC istället för vårdcentralen, eftersom att de inte lyssnade ett piss. Hostarna går till mig. Du, ät upp dem du har i handen nu. Ja, lite sånt i alla fall. Pontus ligger fortfarande och sover. Nej. Stay strong as a fucking mother in a mugligt hem. Skämt åsido. Hejdå. Så här hittade jag henne. Hon har alltså ställt pallen där för att kunna klättra upp på stolen. Du är smart. Är du smart? Ja. Den här dagen har inte varit bra för mig. Jag har varit så jävla ledsen och trött och liksom bara så här. Kom. Så att det var inte alls. Var det kul? Då ska vi se att det behöver inte filma någonting mer idag. Gå och hämta din napp då. Men den där får inte du ha. Ta den. Nej. Pontus har i alla fall åkt till jobbet. Vi äter mat. De har fått äta typ 3 mackor var nu. Bara torra i soffan. Inte för att det var maten. Vi åt yoghurt och macka tidigare. Men de ville ha mer nu. De ville liksom inte äta någon mat. Så när jag åt lunchen när vi hade vaknat. Spagetti och kött förstås. Så ville de också. Jag bara, aha, nu. Nu duger det i alla fall. Så det var ju tur det. Oj, du, den där är tung. Inte den, Nelly. Jag ska i alla fall samt och lägga Nelly nu, tänkte jag. Och sen Helia då. Men, ja. Vi hörs med sen om jag vill prata om lite mer.